I den här uppgiften så ska jag skriva med siffror. 29 000 tusendelar. Och om jag tittar på positionssystemet då så har jag... Om jag skriver ett kommatecken här. Så här har jag ental. Och första siffran efter ett kommatecken. Det är tiondelar. Tiondel. Nästa position. Det är hundradel Och den tredje positionen här Det är tusendelar. Tusen del Och jag har 29 stycken tusendelar Så då ska jag skriva nian här på tusendelspositionen Och då får jag tvåan här på hundradelspositionen och så får jag en nolla och så får jag en nolla före kommatecknet. Så 29 000 delar skrivs så här då. Svar 0,029 Sedan har jag b-uppgiften. Då är det 0,53 miljarder. Och då tänker jag mig att jag skriver nu från höger till vänster. Jag har en tal. Jag har tiotal. Hundratal tusental, tiotusental, hundratusental och miljontal. Jag kan skriva här då ental, tiotal och här har jag hundratal, tusental, tiotusental Jag hade hundratusental. Och jag har miljontal här. Så! Sedan så en miljard, det är det samma som tusen miljoner. Så jag skriver här då, här har jag tio miljontal. Hundra miljontal. Och här borta har jag tusen miljon tal. Så här har jag miljardtal. För jag kan skriva här då att en miljard är lika med tusen 0,53 miljarder betyder ju att jag inte har något helt miljardtal. Det är en nolla. Men däremot de nästföljande två siffrorna är då en femma och en trea och en nolla. Så jag har alltså 530 miljoner. Så resten är sex stycken nollor. Sådär. Så 0,53 miljarder skrivs på det där sättet. Den här nollan skriver man aldrig med. Utan svar i B blir alltså 530 med sex stycken nollor. Så, här. så där har jag 0,53 miljarder.